Nej men Bilbo Bagger, vilken ära att få träffa en sån mytomspunnen halvling. Slå dig ner. Tack. Så, hur hamnade ens en halvling på värdshuset Stegrande Ponnyn i staden Bri? Ja, det är en bra fråga. Jo, förra veckan ungefär så satt jag i mitt kök och åt de kumminkakor jag har bakade dagen innan. Plötsligt så hör jag en knackning på dörren. Så öppnar jag. Där står en gammal man med slokhatt och vandringsstav. Ber honom att komma in. Jag bjuder honom på kumminkakor. Han frågar ifall jag vill vara med på ett äventyr. För han och några till ska återta någon försvunnen skatt eller något liknande. Och ja, jag avfärdar ju såklart. Hobbit är ju inte kända för sin äventyrslyssnad. Och så går han. Men det var någonting. Det är någonting som händer inuti mig. Och jag känner att det här kan jag inte missa. Så äventyrslusten bara byggs upp inom mig, kan man säga. Och ja, och så begav jag mig hemifrån. Utan att ens ta med min plånbok eller en näsduk, och jag låste nog inte heller ytterdörren, tror jag. Och sen kom jag hit. Ja. Vilken fantastisk äventyrslyssnad. Det är lite ovanligt för en halvling, eller skulle du säga? Jo, det är det väl. Men jag kände bara att ibland får man väl ta chansen, helt enkelt. Mm. Hur skulle du beskriva en vanlig dag i ditt liv? Först vaknar jag. Ja, och så äter jag frukost. Och sen går jag ut i trädgården och hälsar på vädret. Och sen äter jag till frukost. En till frukost? Ja, det är viktigt att äta åtminstone två frukostar per dag. Mm. Ja, och sen så går jag ner på stan och äter lunch med vänner. Sen så går jag hem och äter lite mellanmål. Och så arbetar jag lite i min trädgård. Och sen äter jag mat igen. Och sen äter jag kvällsfika och sen så går jag till sängs. Härligt, härligt. Tjuv är ett omdiskuterat epitet. Hur tänker du kring att vara tjuv och vad det innebär? Ja, jag är ju ganska ny till det, kan man säga. Det är ju inte någonting jag är till vardags, om man säger så. Jag tog det här uppdraget mest för att liksom jag passar tydligen. Så det är liten och lätt. Och, ja, jag vet inte så mycket mer. Berätta om dina drömmar för framtiden. Hur tänker du? Ja, men jag tänker väl ändå att jag ska återvända till min håla. Och så ska jag... Jag tänker skriva om mina äventyr och äta god mat. Ja, leva lycklig. Mm. Mat verkar vara en väldigt central del i ditt liv. Jajamensan. Mat är ju livsviktigt. Det är nödvändigt för hälsan. Mm. Men tänk dig att du träffar en ung, aspirerande tjuv. Vilket råd skulle du då ge till denna inför framtiden? Ta chansen, tror jag. Om du får chansen att gå ut på ett äventyr, så ta den. Gör det. Det kan ge en... höll jag på att säga, men jag menar... erfarenhet för resten av livet. Mm. Vi går vidare till nästa del av intervjun. 5 snabba frågor. Ja. Du väljer det som känns bäst för just dig. Lugn hemmakväll eller fest på tavernan? Fest på tavernan. Svärd eller dolk? Dolk. Frukost eller kvällsmål? Får jag säga båda. Smyga eller slåss? Smyga. Läsa en bok eller skriva en bok? Skriva, tror jag. Mm. Och som en avslutande fråga. Om du var en ponny, vilken ponny skulle du vara då? Syndens fullblod.
kroppkakor till Bilbo Bagger. Ja, det var jag. Ja, tack så mycket då. Tack. Nu har Kulturkrock bara 3 föreställningar kvar av musikalen. Spelarna, dit och tillbaka igen. Den 11, 18 och 19 maj. Gör som Bilbo och ta chansen att vara med om ett episkt äventyr. Boka biljetter på www.kulturkrock.se med en gång. Och glöm inte att följa oss på Facebook och Instagram för mer info.